Vad har vi nu? Oh, nu börjar den fina balladen. Säga att det här sänds på Facebook över hela världen, så... Ja, hi Facebook! Hallå Facebook! Facebook live! Du tar Facebook över live-konserten också! Ska man sitta bara hemma? Först tar de skivaffärerna, sen tar de skivorna, sen är det streaming, och sen är det Facebook-streaming, jag vet. Ja, ja, ni är här, och vi är här. Det är på riktigt. Vi kör en ballad. Vi släppte en video på den i måndags. Som ni kan kolla in den på nätet. Den är väldigt vacker. Låten heter Hurt. Varsågod. Kör du väl. You.